Karl von Frisch föddes den 20 november 1886 i Wien. Han dog den 12 juni 1982 i München. Han studerade grammatik innan han började studera medicin vid Wiens universitet. Han bytte sedan till filosofistudier under sitt 3:e år då han tröttnade på den medicinska delen av utbildningen. Han studerade zoologi i München och Wien. Genom att förse bin med en födokälla kunde Frisch dra slutsatsen att bin har någon form av färgseende samt en förmåga att urskilja dofter. Han upptäckte även hur en spanare berättade för samhället var föda finns någonstans genom att dansa. Dansen kan genomföras cirkulärt eller på ett vippande sätt i bikupan. Dansen utförs cirkulärt om spanaren funnit föda nektar i närheten av bikupan. Dansen lockar fler bin att delta för att sedan flyga ut och genomsöka närområdet. Skulle nektaren hittas längre bort från bikupan utförs en vippdans. Dansen börjar med att biet går rakt fram på vaggskakorna medan den vaggar bakdelen. Biet svänger sedan av för att upprepa rörelsen, varannan gång åt höger och varannan gång åt vänster. Om nektaren finns i riktningen 90 grader med avseende på solen utförs dansen med 90 graders vinkling med avseende på lodlinjen som utgörs av vaxkakorna. Ja, det där lät ju bisvärligt. Låt oss förklara lite närmare med en film. Researchers at Georgia Tech have reproduced von Frisch's pioneering experiments using a modern observation hive. Two feeders are placed in different directions away from the hive. At each location, visiting honeybees are marked with a small spot of paint. A separate colour of paint is used at each station, so when a bee returns to the hive, it can easily be determined which feeding site it visited. Before von Frisch, other scientists had observed that returning bees tended to waggle about excitedly in a figure-8 pattern before sharing the collected pollen and nectar with their hive mates. In this two-station experiment, von Frisch noticed that the bees returning from the same feeding source danced differently from bees that arrived from the other location. While both sets of bees perform the classic figure-8 dance, the orientation of the dances is offset between the two groups. Bees returning from one feeder perform a rotated version of the dance done by the other bees. Incredibly, the angle of rotation precisely matches the angle between the feeding stations and the hive. This must be a clue to the mystery of how the bees are able to share information about the location of food. The dance exploits two fundamental tools available to the honeybee. First, their ability to see ultraviolet and polarized light allows them to determine the location of the sun at all times. So, as light from the sun passes through the atmosphere, it's polarized in a direction towards the sun when viewed from the Earth. Devices like polarized film, sunglasses, or honeybee eyes can detect this orientation and determine the position of the sun even while looking in the opposite direction. This gives the bees a type of solar compass, allowing them to always know the precise position of the sun in the sky. A honeybee's entire environment seems to be constantly pointing towards the sun. Aha, så det är så det ligger till. Förutom detta upptäckte Frisch att doften från spanaren kan berätta vad de andra bina ska leta efter. Bin har med andra ord ett väldigt intressant språk, och för sina upptäckter fick Frisch tillsammans med Lorenz och Tinbergen Nobelpriset i medicin eller fysiologi 1973. Das schien mir aber nicht glaubhaft, denn Bienen spielen bekanntlich eine große Rolle bei der Bestäubung der Blüten. Frisch studerade även fiskar. Han studerade födosökandes hos elritsan, Foxinus foxinus, och upptäckte att fiskarna kunde kommunicera med varandra på kemisk väg, alltså genom lukt och smak. Skadade elritsor avger exempelvis någon form av doftämne som sprids i vattnet och får andra individer att söka skydd.
Han visade även att fiskar kan uppfatta olika färger och därmed inte är färgblinda, vilket man tidigare trott. Nu hoppas vi att ni har lärt er något om Karl von Frisch och hans forskning. Tack för er uppmärksamhet. Men nu är det nog dags för oss att sticka. Så hej då! Han bytte till filosofistudier under sitt 3:e år då han tröttnade på den medicinska delen av utbildningen. Va? Sa jag att han började studera medicin? Ja, jag tror det. Kan man klippa det här?